Ingen repstävling det här. Jag lät nu Patrik! Klara det här Patrik! Kom igen, tryck på Patrik! Bra upp med! Hjälp Patrik! Kom igen, tryck på det! Bra! Bra Patrik! Kom igen! Håller vi? Håll! Så! Bra, det räcker det! Bra, håll lite mot! Ja, vi behöver inte bromsa igen, det är Patrik.